6. Nu har jag 2 stycken breath för glitching, så nu ska jag hem och levla. Ja. Och jag ska bli först av alla jag känner. Och först av alla de här hotellavlotten. Ja, och du var först in, va? Ja, jag var först in. Ja. Sitter jag 6. Och jag hade en stol med mig till och med. Det är fan 6 timmar. Det är den som står där. Det var nice. Ja, det var fan mer 6 timmar. Eller, ja, ja någonting. Cool. Det är nice. Du får visa spel också. Om du... Jag har varit hemma och fått. Ja, hej. Du är typ nummer 428 i kön eller någonting. Hur känns det? Helt underbart. Okej. Okay.